Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice. Vad vill du prata? Vi har ju massa grejer vi vill prata med om, såklart. Vi kan prata om lite aktuella grejer. Guldbaggen eller Birro, vad är du mest sugen på? Både och, men jag, ja, fan vad, men Birro är ju intressant. Dock så tror jag att det är lite mer. Skulle du kunna ha gjort samma misstag som han? Man kryddar alltid en story, ja. Det gör man ju, för att man måste positionera sig sådär. Men man kryddar nog inte så mycket. Det som hänt är alltså att Birro har skrivit en krönika om en rullstolsbunden rumänsk tjej han träffade i helgen, ja. Som visade sig kunna gå, och han blev väldigt upprörd över det här. Exakt. Och kände sig lurad och skrev att typ östeuropéer går inte att lita på. Ja, så var det ju. Och då så visade sig då att det var en sketch för TV3 och allting filmades, och då fick man då se hur det egentligen var. Ja. Och då var det ju inte riktigt så. Det var en tjej som bad honom gå och hämta en väska, och han var ganska otrevlig mot den här tjejen. Märkte ni det? Han sa inte ens ja, absolut. Han bara tittade på henne, och sen så gick han och hämtade den väskan, och sen så reste hon sig upp. Men han verkar inte bekomma sig detta, utan bara går därifrån. Ja. Men han är ju en lögnhals, Birro, det vet man ju. Han hittar ju på scener hela tiden. Men har ni varit i någon liksom schism tidigare? Det ja, har ni bara flera kanske till och med. Ja, flera. Men vad fan. Jo, men jag tycker bara att han är för ljugen. Han är inkonsekvent i det att han liksom så här, i 3 års tid skriver mycket han hatar Let's Dance. Och sen är han med i Let's Dance. Och sen så åker han ut Let's Dance med buller och bång, och då så ägnar han sen sin verksamhet åt att liksom säga vilken skit Let's Dance är. Så förstår ni, det finns så mycket, det finns ingen konsekvens överhuvudtaget i den mannen. Så det här är inget konstigt det som har hänt med den här TV3-sketchen? Han är ju en narcissist. Alltså du menar inte att han är narcissistisk, för det är ju nog alla vi fyra här inne. Utan han har en narcissistisk störning. Han är alltså sjuk i huvudet. Nej, men jag är allvarlig. Ja, men, tycker du, får jag lägga till det, man tycker Alex Schulman, nej, punkt. Nej, men jag har läst mycket om narcissisterna. Man vet det så här, den grandiosa självbilden, att allting handlar om en själv. Om han åker tåg och tåget är sent, då är det en personlig liksom, då är det en personlighet. Då är det någonting som SJ har gjort för att straffa Marcus Birro när han sitter där i tåget. Och han, det är ingenting som han skriver för att det är kul. Han tror på allvar att det här är någonting som SJ personligen har gjort. Så han behöver egentligen hjälp? Han behöver terapi. Ja, men jag skojar inte. Han skulle behöva 4-5 år i terapi. Och ja, förmodligen blir han ändå inte frisk. För att narcissismen, den är ju så alltså de här störningarna är så otroligt djupa. Ni vet ju, alltså när man är mellan 1 och 2 gammal, då har man sin narcissistiska period. Då måste pappa och mamma se barnet. Ja. Ge det total uppmärksamhet. Om de inte gör det, då får man narcissistiska sår. For life. Det är så intressant att du pratar om det här så här nu. För min kille håller just nu också på att läsa böcker om narcissism och narcissister. För att hon vill lära känna dig. Ja, precis. Nej, men det är faktiskt jävligt intressant. Men det känns ju lite så här, du verkligen går på. Han är ju... Vadå? Han skriver ganska trevliga små krönikor ibland. Ja, men du, och här för att berätta lite mer om den här sjukdomen säger vi välkommen in, Marcus Birro! Det här är Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion.